lite mer med. Big comedy. Vad roligt att vi kunde titta in. Och att vi kunde hitta hit och samma kväll och allting. Jag ska be om att få ställa mig in hos er. Så allra första början genom att tala om att min karriär som ståuppkomiker började här i Skåne. Och det var i Tomelilla. Och jag var 4 år. Vi bodde i Tomelilla under mina första 4 år när jag farsan pluggade i Lund. Och en journalist frågade min mamma en gång. Var det något tillfälle där man hade märkt till att han hade några små komiska talanger, pojke? Jo, alltså på julafton när han fyllde 4 år så fick han en snöskyffel utav oss. Och på andra dagen så kom han in rosig och grann och strålar och skrev. Mamma, mamma, jag ser Birgitta med skåfad i gubben. Ett tydligt tecken på komiskt talang. Men nu känner jag så, jag bodde i slutet av min karriär och åka med det här gänget. Det är oerhört krävande alltså. Det är som att vara på en slags skolresa med klass 9A alltså. Det är bara det att här finns det inga superpedagoger som kan rikta upp den här snedbunten överhuvudtaget. Och jag är ju äldst i klassen, jag är äldst i klassen, klart äldst i klassen kan man. Jag kan berätta i förtroende att jag faktiskt är så gammal så att jag har aldrig varit så gammal som jag är just idag. Jag är så gammal så att om jag ska ha en ljus i min födelsedagstårta så måste jag ringa brandkåren först. Och jag har tänkt mig ändå att jag ska försöka ta det här med mitt åldrande på ett positivt sätt. Jag ska försöka bli rejält gammal, alltså ordentligt gammal. Jag har tänkt mig att jag ska kunna se tillbaks på min egen ålderdom. Jag ska samla barnen omkring mig i vardagsrummet och ska säga, kära barn, i ett vacker dag så kommer alla dessa vackra tavlor och möblerna och alla böckerna i biblioteket fortfarande vara mina! Men i frågan, hur märker man att man börjar bli äldre? Jo, det ska jag berätta för dig. Det kommer sakta smyga. Det är små men omisskännliga tecken. Till exempel, den dag då en nypa frisk luft plötsligt förvandlats i drag. Eller den dagen då man böjer sig ner för att skydda skorna och samtidigt börjar fundera över om det är något annat man kan passa på att göra med skorna. Eller den dagen i somras jag skulle gå bada tillsammans med en kompis och han ger mig de mest förtjusande komplimanger för mina vackra skor i krokodilskinn. Krokodilskinn, jag var barfota. Försvinna. Det är inte så farligt med mig. Jag har faktiskt en rätt skapig kaloss, även om det är lite cabriolet nu i väntan på våren och sommaren, eller förhoppning om vår och sommar. Men jag har ju en bekanta, inga namn, bara på L. Slutar på Assebergagen. Han har lite bekymmer med återväxten. Jag var uppe och hälsade på honom på Skansen när han höll på som värst med allsången där. Det var en repetitionsdag som han kring på scenen och samtidigt var det en kille uppe i ljusriket som skulle sätta ljus på honom. Så han ropade ner, och du Berghagen? Ja, innerslangen börjar synas. Ja, det tyckte jag också var roligt. Jo, håret försvinner och drar sig tillbaka och vart har det vägen skaffa någon förr. Det kommer ut genom öronen och näsan. Formliga skogar som väljer ut. Ett annat tydligt tecken är att huden börjar tappa sin elasticitet alltså. Allt vi hänger och slänger va? Kinder, baken, bröst, magen, knäskålar, allting va? Allting behöver strykas! Det är som om kroppen klarar inte tyngdlagen. Det finns någon amerikansk filmstjärna som har uttryckt det väldigt bra och säger jag har min sagt har allting som jag hade i min ungdom bara en aning längre ner. Och det här med huden är oerhört intressant tycker jag. Ni är medvetna om att vi förlorar en massa skinn va? Men vilka mängder det är, det är 10 000 små mikroskopiska hudpartiklar som drar iväg varenda dag. På 3 veckor så har vi bytt hela hudkostymen. Visste ni att 90% av allt damm som finns i världen består av död mänsklig hud? Hur känns det?
Ni tror att ni dammar hemma. Det enda ni gör är att ni flyttar runt farmor.